Åh nej, då sa en ös. Affärsas. Vårt vackra mass är hotat. Vad ska vi göra? Och du sår mina beofim. Bonder, mutu. Lämmedvete, fimler. Kakakakam, äppeas. Bra idé. Honom ska vi fråga. Jep, Lemil, Dottornus, Affärsares, Ås. Ja, vår vaffelsnitt är hotad. Du måste hjälpa oss. Aha. Vi är kär. Skurkarna som byggde bomben kan hjälpa oss att bygga en missil. Med den kan vi skjuta ner raketen från Saturnus. Bra idé, men det är bråttom! Extra nyhetssändning. Vår stads hjälte Emir blev tidigare idag mystiskt uppstrålad. Kommunstyrelsens ordförande kom senare idag att hålla en presskonferens med anledning av försvinnandet. Övriga nyheter. Olympic Göteborg har idag vunnit. Välkommen till dagens presskonferens som handlar om den räddningskommission som har satts ihop på grund av att stadens hjälte Emir har kidnappats av marsianer. Jag lämnar över ordet till kommunstyrelsens ordförande, Adde Larsson. Tack så mycket. Ja, vi har alltså satt ihop en räddningskommission inom ramen för Göteborgs stads rymdprogram. Ser vi på bilden där. På grund av coronalägret så måste vi dock begränsa antal resenärer. Jag kommer därför att utföra uppdraget själv. Frågor på detta? Absolut. Varsågod. Absolut. Tack. Jag har uppgifter, ordförande, att även skurkarna som försökte ödelägga Göteborg med en bomb har blivit kidnappade. Kommentar på det? Det kan jag bestämt tillbakavisa. Det är bara fake news. Hur förklarar du då det här som jag har sett på... Inga kommentarer. Varför? Inga kommentarer. Du har ju fått väldigt mycket kritik för Göteborgs rymdprogram. Har vi verkligen råd med det, vi som skattebetalare? Det är så mycket som ska betalas. Har vi verkligen råd med ett eget rymdprogram? Bra fråga där. Det har vi absolut. Jag har suttit och filat lite på det här igår på min kafferast. Och som vi ser här så har vi skolan, den sänker vi med 2%. Och äldreomsorgen, det är lika bra att de får lite mindre, så 1% har vi sänkt den. Trafiken drar vi in 1:an och 2:an spårvagn. Och rymdprogrammet höjer vi till 5% och så får jag lite då i högre lön. Så vi, absolut, så det har vi gjort. Jag har ju gått i en av, eller flera av den här stans kommunala skolor. Och vi läste matematik och då när jag ser på staplarna där så den blå inkomsterna
är ju så mycket lägre än utgifterna. Hur förklarar du det? Inga mer kommentarer. Jag vill inte ha mer kommentarer. Usch, nu börjar det bli jobbigt här. Varför kände vi inte ting åt de här kommentarerna? Amatörer! Vi börjar bara dess is. Annars sprängs vår fina planet Mars upp. Vad får vi ut av det? Det är till nu. Jävla as. Okej, vi gör det. Emil kom på den smarta idén att teleportera hit skurkarna från bomben, så kunde det hjälpa oss att bygga en missil som kan spränga Saturnus missil och rädda oss. Vilken toppen är det? Så, nu ser vi om vi lyckas. Kom med allihop så kollar vi. Skurkarna, för att ni räddade Emir och räddade den fina planeten Mars. Som tack så benådar jag er från ert fängelsestraff. Så nu är ni fria. Ni kan bo här. Emir, igen. Du räddar Mars. Ja. Förra året räddade du Göteborg, nu Mars. Ja. Det är fan helt otroligt. Ja. Ja. Men jag vill överräcka det här. Gött. Så. Fan, kan vi bara skynda oss lite? Jag måste pissa. Snälla, jag måste gå. Gött jobbat! Nu är det dags för oss att åka hem. Den var skön att sitta här lite. Ja, ska vi åka då? Men... Hallå? Ja då?